Varsågod, får den här av mig. Tackar så mycket för det. Det här med löpartåget är ju fantastiskt. Det är hur smidigt som helst. Åh, tack! Man kommer väl utvilad för att slå nya rekord. Så där tillsammans så rullar vi in till Göteborg och Göteborgsvarvet. Vi klarade vår tid, så vi hoppas att ni gör detsamma. Tack och så ses vi ikväll. Det här är ett superbra alternativ. Åk löpartåget!